Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska jag berätta om när en annan YouTube-kreatör blåste mig. Men först tänkte jag att vi skulle gå runt lite och titta på alla grejer jag har på gång. För jag har väldigt mycket grejer på gång. Jag håller på med saker hela tiden och jag driftar och jag håller på. Och vissa säger att jag är mytoman, men det tar jag som en komplimang nu för din. Jag har väldigt mycket grejer på gång. Och då kan det ju vara så att vissa kanske tycker att det låter som att man är mytoman och sådär. Och det säger mer om dem än om mig. För att, jag vet inte, de har väl prestationsångest för att de inte får någonting gjort, kanske. Här bakom så ska vi öppna Kristinehamns bästa gym. Jag brukar säga Sveriges bästa, men då blir det ett jävla liv. Vad fan, har du hybris eller? Det kommer bli sjukt bra. Den här lokalen är på 1500 kvadratmeter. Det finns möjligheter till otroligt mycket grejer. Det är över 50 rum i den här lokalen från början, så vi har rivit lite väggar och sådär. Men det finns också utrymmen för extremt mycket grejer. Så det här gymmet kommer bli det mest kompletta gym ni någonsin har sett. Vill jag lova. Det kommer finnas naprapat, massör, solarium, massagerum, såna här jävla massagestol och skit. Det kommer finnas yogarum, spegelrum, relaxrum, barnrum eller kanske till och med ett lekland. Utegym på taket här uppe. Funderar på att bygga någonting jävligt coolt. Du ser hela Kristinehamn därifrån. Här bakom mig ska vi öppna automek.se. Tror jag det blir. Jag har köpt en domän i alla fall. Jag har köpt så mycket domäner nu så det är sjukt. Jag har typ 200 domäner. Nu är mytomanen igång här egentligen. Igen. Men i alla fall. Här inne kommer det bli en helt automatiserad bilverkstad. Så du kommer hit. Går in på hemsidan. Automek.se eller vad det nu blir. Och sen så bara. Jag behöver 3 timmar. Switchar du. Bling. Så. Till ett sms-relä som öppnar. Ett elektriskt. En lås då. Så dörren öppnas. Och ett tidur drar igång. Och så finns det el och skit där inne. Under den tiden du har betalt för då. Och då finns det billyft och det finns travers. Och det finns allting du behöver för att kunna meka bil. Toalett, kök. Ja, allt skit du kan behöva. Och det är skitbra för dem som inte har något garage. Du kan hyra för en helg, en vecka. Vad som helst så liksom. Du bara swishar, skitsmidigt. Bredvid där sen. Hundjävel håller jag i här också. Bredvid här tänkte jag öppna såna här tvättar. Typ, man swishar så får man, så går tvätten igång bara, så kan de tvätta bilar och grejer. Vänta, ni har inte hört någonting än. Det är mycket på gång. Mycket kvar. Här bakom mig i busken här. Här ska vi gräva ur och sätta in en stor port. För under här, i källaren, så ska det bli en bilhall. Och det har jag sagt tidigare och folk har skrivit på Flashback. Vad händer med den här bilhallen då? Ja, saker och ting tar tid. Saker och ting sker inte över en natt. Men ni tror väl inte att man startar ett bolag som heter Limited Cars AB. Och köper en domän som heter limitedcars.se. Och så skulle allt det här bara vara påhittat. Det tar tid va? Bygglovet har precis blivit godkänt så nu är det bara att börja gräva. Håll i er, det kommer mer. Det här är ju landstingets gamla matsal och kök. Sen innan, så att det är en hel del jobb. Saker ska rivas, väggar ska rivas. Det ska målas. Vi har renoverat taket för det var massa läckor. Bytt alla fönster, eller vi, det är jag som har gjort. Så att det är nya fönster i hela kåken. Gymmet här i Kristinehamn då kommer vara 2 våningar. Översta våningen kommer vara typ lite Svensson, lite, ja, man kommer kunna träna hela sin kropp och lite till på båda våningarna. Men översta våningen kommer vara lite för motionären, den som är, ja, kanske pensionärer eller Svensson eller så här, de som vill träna och inte liksom göra så mycket liv för sig. På nedersta våningen så kommer det finnas. Det kommer vara så jävla elit. Elit. Det kommer vara det bästa gymmet ni har sett. Och en frän grej med allt det här då. Det är så här va. Att vi kommer erbjuda platser för företagare att. Vad ska man säga? Hur fan säger man? Vi vill ha massör. Naprapat. Sådana där träningsinriktade
människor som har ett eget företag, som vill ha en egen plattform, som vill ha en egen lokal, som kanske har startat företag precis eller drivit företag ett tag eller funderar på att driva företag. Och då är det så här, vi har en jäkligt bra grej på gång här nu. För att när man ska liksom dra igång en sån grej, du är massör till exempel och så ska du hyra en lokal någonstans. Och så, det är lite läskigt, du vill inte ta så mycket risk liksom, det kostar ju hyra och sådär. Och då är det så jäkla bra här. För att här kommer du få ett eget rum, behandlingsrum, kontor med toalett och handfat, allt sådär skit som du behöver. Och du har ingen fast hyra. Det vi är ute efter är att göra det här gymmet så komplett som möjligt. Så att det inte finns någonting att klaga på. Det ska vara det mest kompletta gymmet i hela Sverige. Och då tänker ni så här, men vadå? Ska du inte ta ut någon hyra? Jo, fast inte som man brukar göra. Utan vi kommer komma överens om en summa som beräknas på din omsättning. Så går det inget bra för dig, så blir det ingen hyra att betala. Och går det bra för dig, då blir det lite hyra att betala. Men framförallt så vill ju vi uppnå det här att ha ett så komplett gym som möjligt. Så det kommer inte bli några ockerhyror och de kommer som sagt vara baserade på din omsättning. Så du kommer inte ta några risker. Så vill du vara med på det här, etablera dig här. Exempelvis om det är naprapat då. Du kommer ju ha en otroligt bra plattform eftersom du har det här gymmet på en gymyta på 1000 kvadratmeter. Det kommer finnas spa här, det kommer finnas allt som du kan tänkas behöva. Och en jäkla massa gratis kunder. Kan det bli bättre? Jag tror inte det. Så är du intresserad så kan du höra av dig. Det är bara att kontakta på info@onelifegym.se. Det kommer se ut ungefär så här, ditt rum. Det här är alltså datagjorda bilder, men det är exakt så här planlösningen ser ut för er. Det finns 3 behandlingsrum och /kontor. Så vi söker 3 företagare, F-skattare. För du ska inte arbeta åt oss. Du ska ha det här som din plattform, men du ska liksom sköta betalning. Du tar betalt av dina kunder precis som du alltid gör eller tänker göra. Och sen så kommer din eventuella hyra baseras på din omsättning. Här håller vi på och river nu då. Det var ju innertak som var typ 3 meter i takhöjd. Jag vill ha lite högre. Så vi river ut allting här nu så det blir högt i tak och fräscht. Gymmet här nere då kommer vara... Vi kommer köpa in världens bästa maskiner. Då skojar jag inte alltså. Det är världens bästa maskiner. Vi har agenter som åker runt i USA och letar upp den bästa maskinen från det märket. Den bästa maskinen från det märket. Den bästa maskinen från det märket. Och allting ska hit. Det kommer finnas Hammer Strength. Det kommer finnas alla de här märkena som ni har hört talas om. Men som ni aldrig har tränat med i Kristinehamn tidigare. Här ligger lite ölburkar och grejer. För det går jag och dricker när jag håller på och grejer här. Går runt och filurar. Det kommer finnas. Istället för en vanlig sån här hantelställ. Med liksom så här 1-40. Eller så här. Ja, ni vet. Så kommer det finnas 2 stycken upp till 60 hantlar efter varann. Och 8 bänkar. Så det kommer aldrig... Du kommer aldrig någonsin behöva trängas vid ett hantelställ igen. Det kommer finnas kabeldrag överallt. Du kommer aldrig någonsin behöva stå i kö för ett kabeldrag igen. Det kommer finnas flera tävlingsbänkpressar. Det kommer finnas power racks så att du kan köra knäböj utan att stå i kö. Det kommer finnas lyftarpodium. Det kommer finnas strongman-avdelning. Inte för att strongman är en speciellt populär grej. Men det kommer finnas... Allt. Det ska vara så komplett som möjligt. Det kommer finnas... Vad heter det här som folk håller på med? Crossfit. Allting. Everything kommer det finnas. Och
solning, solarium, kommer vara gratis. Ja, ni hörde rätt. Det kommer vara free. Det ingår i medlemskapet. Precis som mycket annat så kommer det ingå i medlemskapet här. Det kommer vara så jävla komplett så det är helt otroligt. Och vi kommer ha en herrejösses bastu. Ett eget rum. Det finns så många smårum här som sagt. Det kommer finnas liksom. Du går in i det här rummet och där finns det dusch och bastu och allting. Så här. Men jag vill inte sitta och basta med folk, tänker du. Nej, det behöver du inte göra heller. För att allt kommer vara automatiserat liksom med app-pryl. Så du bokar upp bastun. Du och dina polare bastar en timme eller två timmar eller någonting. Och så kommer det inte in någon jävel när du är där. Så alla de här grejerna kommer du kunna utnyttja utan att behöva ha att det ska vara öppet för allmänheten. Alla får använda det, men det är liksom ett bokningssystem. Skitsmidigt. Det här gymmet byggs på Fältvägen 10 i Kristinehamn. Och det heter One Life Gym. One Life Gym finns idag redan på Mineralvägen 29 i Karlskoga. One Life Gym på Mineralvägen 29 i Karlskoga kommer renoveras nu i höst. Och alla maskinerna kommer bytas ut där. Det kommer alltså bli som här, fast det är lite mindre där. Det kommer vara världens bästa maskiner. Och vi bygger även ett till gym i Karlskoga from scratch. Längs med E18 på Saxlyckevägen. Det kommer att bli ett tvåvåningsgym. Det enda gymmet i östra Karlskoga. Det kommer bli så jäkla bra. Och grejen är med det här. Vart ni än är medlemmar så kommer ert kort fungera på alla anläggningar utan extra kostnad. Så köper du medlemskap här så kan du träna i Karlskoga. Köper du medlemskap i Karlskoga så kan du träna i Kristinehamn. Du kanske jobbar i Kristinehamn men bor i Karlskoga eller vice versa. Så har vi tänkt då. Det kommer bli kanon. Det här gymmet på Fältvägen 10 är beräknat att öppna vid årsskiftet. Jag glömde säga det. I Karlskoga där på Mineralvägen 29, där har vi byggt i källaren under One Life Gym. Så har vi byggt ett drop-in solarium. Så kommer det öppna här i höst också. Och det kommer inte vara bundet till One Life Gym, utan det kommer vara öppet för allmänheten. Så där kommer du kunna sola. Och det är automatiserat också. Det är bara att gå in på en app. Och sen så startar du solariet därifrån. Bara swisha så. Och det gillar du att sola så ska du faktiskt åka dit, för det kommer vara Karlskogas i särklass billigaste och bästa drop-in solarium. Jag hoppas inte ni tror att jag går runt och skryter liksom, men jag försöker bara förklara vad det är jag sysslar med som gör att jag liksom inte är så aktiv under perioder. Det är mycket jobb och jag älskar det. Jag älskar verkligen att hålla på och drifta och jobba och få utlopp för mina, vad ska man säga? Jag har ju superdamp liksom. Och i början av mitt liv så var det liksom väldigt mycket. Jag säger liksom väldigt ofta också, ni märkte. I alla fall, i början av mitt liv så fick jag inte utlopp för allting. Utan jag liksom, och så hade jag mycket andra problem och så här, var väldigt deprimerad och ledsen som person och haft det tufft.
som jag köpte för att vara med i Jocke Bajs bilrace, hans YouTube race som han har dragit igång. Väldigt original idé förresten. I alla fall, jag köpte en bil för att vara med i det racet för att Jocke bjöd in mig där. Och så fick jag bilen en dag för sent. Så jag har ingen, jag kommer inte medverka i hans race. Men jag har en skitfrän bil. Skitfrän. Det är som att köra go-kart, fast det är en bil. Och den går som fan. Så den tänkte jag visa i nästa video. Jag har även lite fräna grejer på gång till den. Så den kommer bli ruggigt fet. Missa inte det. Missa inte nästa video. Gå in på youtuberacet.se och köp livestreambiljetter eller publikbiljetter. För jag vet inte, men en fågel viskar i mitt öra att en sosse med väldigt långt hår och väldigt mycket pengar kommer komma på YouTube-racet. Vem kan det vara? Göran Persson kanske. Vem vet? Tumma upp videon. Kommentera någonting roligt. Kommentera om ni tror, om ni förstår vem det är som har blåst mig på pengar. Eller bilvårdsprodukter kanske man kan kalla det. Om ni ser rätt så vinner ni pengar. De första 20 personerna som gissar vem det är som har blåst mig på produkter får 100 kronor på Swish. Lycka till! Ses i nästa video. Hej!